Ferdinand Cheval gick längs vägen mellan Hauterives och Saint-Martin. Hans uniform var enkel, lite försliten. Med en tung väska på axeln gick han varje dag samma rutt, ibland i regn, ibland i stark sol. Marken var ojämn, hans steg lugna. Han andades in den friska morgonluften och lyssnade på fåglarnas sång. Hans arbete var ensamt men viktigt. Han hälsade artigt på folk han mötte. Många bara nickade tillbaka. Andra ställde frågor om nyheter från släktingar i Lyon eller Paris. Ferdinand låg vänligt men talade aldrig länge. Hans tankar var ofta långt borta. Han drömde om platser ingen annan sett och former som ingen annan föreställt sig. Dessa tankar gjorde hans långa promenader lättare. Ferdinand hade vuxit upp i byn och känt samma landskap i hela sitt liv. Livet var ibland hårt. Han var enkling, det fanns inte mycket glädje kvar utom hans dotter Alice. Hon var tystlåten, men log ofta när han visade henne små stenar han samlat till henne. En kylig morgon vandrade Ferdinand genom en liten skogsdunge. Plötsligt snubblade han och tappade nästan balansen. Under hans sko låg en märklig sten. Formen var olik allt han sett. Kantig, skrovlig och med små blanka korn. Han stod kvar en stund och tittade på den. Plötsligt kände han något nytt inom sig, som om stenen viskade till honom. Han plockade upp den försiktigt. I samma ögonblick fylldes han av en dröm, klarare än vanligt. Framför ögonen såg han stora byggnader, torn, statyer och små grottor. Allt bestod av stenar ihopfogade till ett palats. Ferdinand satte sig på huk, kände på stenens yta och undrade: vad skulle hända om man samlade många sådana stenar? En stillsam kraft vaknade i bröstet. Han såg sig omkring, nästan rädd för tanken. Sedan lade han stenen i fickan och fortsatte sin runda. Ferdinand gick längs de dammiga vägarna med blicken ner mot marken. Varje dag hittade han små och stora stenar. Några var släta, andra såg ut som små djur eller leenden. Han stannade ofta till och lyfte försiktigt upp en sten i handen. Sedan stoppade han dem i väskan tillsammans med posten. Efter dagens rundor gick Ferdinand direkt till ett litet gärde bakom huset. Marken var hård och ingen brydde sig om den. Han tömde väskan i tystnad, lät stenarna rulla ut i gräset. Strax böjde han sig ner, studerade varje sten, vred och vände på dem som om de dolde hemligheter. Hans händer formade små högar, sedan byggde han vidare, sten för sten. Ingen plan fanns på papper, men i tanken såg han en karta, en vision. Grannarna gick förbi. De stannade ibland och skakade på huvudet. "Vad gör du, Ferdinand?" ropade någon lekfullt. Ferdinand svarade inte alltid. Ibland nickade han bara svagt. Barnen skrattade och kastade ibland till fötbacka stenarna mot hans hage. En granntant muttrade: "Det där ser inte klokt ut." Men han fortsatte. Hans dotter Alice stod ofta på trappan och såg på honom. Hennes blick var mjuk, ibland undrande, men aldrig dömande. På kvällarna när han kom in luktade hans händer jord och cement. Alice kom fram och tvättade hans händer tyst. Hon frågade inget, men hennes närhet gav honom styrka. När mörkret föll tände Ferdinand en liten lykta. I nattmörkret blev världen mindre, bara han och stenarna fanns kvar.
Det var där, under stjärnorna, som han vågade forma de första valven. Han pressade samman små bitar med cement han blandat i en spann. Fingrarna svullnade i kylan, men han log. Varje sten fick sin plats. Det var viktigt för honom. Allt måste sitta rätt. Ibland, när vinden ven runt knutarna och djuren sov, hörde han sin dröm tala. Orden var enkla men bestämda. Fortsätt. Han visste inte hur länge arbetet skulle ta, eller om någon någonsin skulle förstå. Hans inre eld vred tankarna mot morgondagen, mot nästa sten, nästa form, nästa paus på den dammiga landsvägen. Åren gick. Varje morgon när gryningen kom lyfte Ferdinand sin postväska och började gå. Vägarna såg lika ut, men i hans huvud förändrades världen. Hans händer var nötta, huden sprucken av arbete och vind, men de darrade sällan. Han samlade stenar, ibland stora som hans huvud, ibland små nog att gömma i fickan. Byn märkte nu att det gamla gärdet bakom huset inte längre var tomt. Där reste sig bågar av sten, pelare och figurer som liknade exotiska djur. Ferdinand gick ofta ensam och placerade ut sina fynd. Den här stenen ska bli en elefant, mumlade han för sig själv. Ibland ritade han i jorden med fingret, sedan satte han stenen där den hörde hemma. Fantasin flödade. Orientaliska palmer, små grottor och torn dök upp bland buskarna. Någon gång knackade någon i byn honom på axeln. Var får du energi ifrån, Cheval? Du är inte ung längre. Ferdinand ryckte på axlarna och log svagt. Jag bygger för Alice, för minnena, för drömmen. Han blev ofta trött. När museiposten var tung och regnet piskade ville han stanna hemma. Men något drev honom ut. I hans lilla kök fanns högar av brev och gamla tidningar. På kvällarna satt han i tystnad, läste och drömde om Egyptens pyramider och hinduiska tempel. Han skrev ibland små anteckningar på baksidan av tomma kuvert. Behöver mera cement. Stora stenar längs kanten. 94 steg till vänstra tornet. Han suckade men reste sig alltid för ännu en dags slit. Ibland grälade familjen. Hans fru tyckte han borde vila mer. Du hinner aldrig laga taket, klagade hon. Alice försvarade honom. Han bygger något unikt, mamma. Vi måste låta honom arbeta. Ferdinand tackade henne genom ett tyst leende. De svårare vintrarna när snön låg tung och ingen ork fanns kvar gömde han sig i drömmarna. Han såg Alice som barn igen, springande under träd arkade av sten. Han väntade ofta på inspiration. En dag hittade han en bok om indiska palats. Bilderna fyllde huvudet med nya idéer. Nästa vecka reste sig en båge med små ormar och blommor utanför hans gräsmatta. När limmet torkade och vinden förde med sig doft av regn låg han vaken och lyssnade på nattens tystnad. På morgonen var han där igen, bland stenarna. Solen stod lågt över palatsets torn när Ferdinand lutade sig mot en av pelarna. Hans händer vilade mot stenarna, varje bit utvald och placerad med omsorg. Han såg mot porten där nya figurer växte fram, former som han bara först drömt om. Hans kropp var äldre nu. Ryggen värkte och huden var fylld av rynkor, men i ögonen lyste en värme som aldrig försvunnit. Alice kom gående längs stigen, långsamt och med en korg under armen.
Hon log när hon såg honom. Pappa, de väntar på dig vid grinden, sade hon. Ferdinand vände sig om och såg några besökare vid ingången. Män och kvinnor från byn, främmande ansikten också, resande som hört om det märkliga bygget. Han tvättade sina händer på trasan och följde henne. Vid muren stannade några barn och såg upp på tornet med öppna munnar. Hur byggde han det ensam? Viskade en kvinna. Ferdinand hörde och log åt frågan. Han hade själv ställt den 1000 gånger, men varje svar var enkelt. Sten för sten, dag för dag. En dröm som tog form långsamt och tålmodigt. En man närmade sig, tog av hatten och sade: Jag har kommit från Lyon bara för att se detta. Hur orkade ni? Ferdinand log igen. Jag ville visa att vem som helst kan skapa något stort om man är envis nog, svarade han försiktigt. Alice tittade stolt på sin far när besökarna gick runt och fotograferade. Hon pekade ut grottan han byggt för henne som barn, statyerna av lejon och palmerna längs muren. Hennes röst var glad. Pappa gjorde allt för oss, sade hon till en liten pojke. Ferdinand kände värmen i bröstet och andades in doften av blommor som nu klättrade längs stenarna. När kvällen föll samlades fler människor vid palatsets fot. Några satte sig på bänkarna. De började prata lågt om arbetet, om hur byn förändrats sedan palatset tog form. Någon ropade: Vi ska ordna en fest här, Cheval. Du har gett oss någonting helt unikt. Ferdinand nickade, lite rörd men också lite generad. Mörkret föll långsamt. Alice tände några lyktor längs trädgårdens gångar. Stenarna fick ett varmt sken i ljuset. Ferdinand satte sig på bänken och betraktade sitt verk. Palatset var inte bara sten och kalk. Det var ett bevis på envishet, på kärlek till Alice och på viljan att göra något som ingen annan vågat drömma om. Han mindes den första dagen, stenen vid vägen och allas tvivel. Nu hördes röster och skratt runt bygget. Hans verk hade fått ett eget liv. Ferdinand log för sig själv och viskade: Detta är min gåva till världen. Och i skenet från lamporna såg han hur palatset drömde vidare, även när han själv blev stilla.